hästägare. Och det är för februari månad och då är, ja vad är det här Anders? Det är första gången i år vi har Agerias och Åbys travhästägareföreningens månadens hästägare. Ja, vi har ju gått ihop här med hästägareföreningen här på Åby. Vi skulle uppmuntra hästägarna lite extra så vi har instiftat ett sånt pris. Den som har den vinstrikaste hästen denna månaden. Eller hästarna. Eller hästarna, ja just det. Och då får de en liten dusör här. Med en liten god middag på restaurangen och lite andra käcka saker. Och här står han, Christer från Kramfors. Japp. Yep. Som äger vilken häst då? Man gör väl jag vet. Det är kaxigt att säga att man har den hästen. Ja, det är jävligt gott. Jag mår ganska bra. Gör du alltid det? Ja, det gäller han som. Gör jag alltid det. Beskriv vad hästen har betytt för ditt hästägande. Ja, stort sett är det väl allt. Jag har hållit på det här över 30 år. Så att... Vad fick du att börja en gång? Den ligger nog i generna. Det är blodigt. På vilket sätt? Ja, min far och jag, det är långt tillbaka. Jag var hästfolk. Så att det är därifrån det kommer. Jag har varit hästhok hela mitt liv. Och hur kom du över Manjo Väljo VF då? Det är Robert. Som sa vadå? Han frågade mig om jag ville köpa. Och då sa jag. Och på den vägen är det. Säger du alltid ja när han frågar om du vill köpa saker? Inte alltid. I januari månad då? Det är ju en Frankrike-expert det här, Manjo Väljo VF. Ja. Det är det. Han älskar Frankrike. Beskriv januari. Det var underbart. Ljuvligt. Kunde ha blivit lite mer segra, men andra orsaker var det så. Hur är statusen på hästen för dem? Mycket bra. Han är hemma i Norrland nu, eller inte hemma hos mig, men i Sundsvall. Laddar batterierna för framkomma uppgifter. Jag var hälsa på honom i måndags. Såg fin ut. Vilket är ditt drömlopp att vinna som hästägare? Ja, det får jag inte vara med i, men han är ju Wallach. Det är Prida Marik. Om de han kan vara med då? Ja, jag vet faktiskt inte. Något i Frankrike. Stort grattis detta. Tack, tack. Det är alltså Christer Englund och Jakob Markström som är Agria och Åbys travhästägareföreningens månadens hästägare i januari månad.